vi har... Åh, jävlar! Monster! Kolla här! Monster! Sådär, Johan. Så då? Nu bara skrattar du direkt. Jag skrattar direkt. Jag skrattar hela tiden. Det är så himla roligt med matlagning. Idag ska vi göra lite burgare. Handburgare. En hand. Burgare. Burgare. Ja. Och det är en på 4 stycken pärlisar. Oj. Det kommer ju vara staplat. Med en jävla massa ost. Det kommer vara så jävla... Förlåt, mitt språk. Mycket. Det vi gör våran special nu. Det kommer ju ha... Mosa ner sånt här. Ja. Doritos chips. Det här är ju sweet chili pepper flavor. Ja. Så nu ska ni se på en burgare ni aldrig har sett i ert liv. Det här har jag aldrig gjort. Nej. Sjukt god lär den vara. Alltså det här krisper från det här liksom. Och blir den här som vi tänker oss. Ja. Då kommer den ha på alla restauranger. Överallt. Alla Brödernas. Bröderna Brothers. Alla food trucks. Ja. Allt. Bastard Burgers. Allt. Det här kommer bli, jag tror att det kommer bli grymt. Ja. För du får ju bra crunch från det här. Och sen får man hettan också från de här. Precis. Och den här sältan. Ja. Jag tror på det här. Alltså, jag tror på det här. Men det, vi får se. Vi får se vad och sen händer. Som tillbehör. Precis. Och då tänkte vi köra... Vi börjar för lite försäsong på grillningen. Ja. Vi har ju majskorvar här. I vakuumförpackade. Förkorta. Ja. De här kommer vi dela i 2 delar. Eller 4. Vi får se lite hur de blir. Mm. Sen steker vi upp dem lite olja. Lite saltpeppar. Men det är kul att köra saltpeppar. Där säger jag fel. Vi ska köra de här kryddorna. Mm. Det ska vi inte köra på dem. Där ska vi köra dem, ja. Mm. Då kör vi den här. Hardcore Cannibal. Ja. Den är jävligt nice. Den är bra, som fan. Från köttfabriken, Täby. Precis, jajamän. Så att, ja, vi ska göra världens jävla mega hamburgare rent ut sagt. Mm. Med Doritos-chips. Och sen schysst side dish med de här majskolvarna. Och den kommer vi toppa sen med riven parmesan. Ja. Oh. Ni ska få se den här jävla början, känns det. Den kommer vara sån här, bara hänga ost överallt. Det finns inget mer att säga förutom att jag kör ju inte då. Nej, det gör jag. Då säger vi som vi brukar säga. Skål för kronan. Skål för kronan. Förutom att jag inte får skåla. Jag blir ledsen. Ja, vad gott det var, Johan. Jävla gött det var. Nej, det är inte alltid man får. Ibland får man dricka mjölk också. Eller något sånt. Det är så det funkar. Ja. Nej, men vi rockar väl igång direkt. Jag tycker vi börjar köra på lite majs först. Det gör vi. Början kommer gå fort. De här ska gå ganska länge. Jättegärna. Och de här ska ju, vi ska ha silverlök på, isad silverlök, så att det blir lite krisp också i handburgaren. Så då får jag ta den. Kör den i lite kallvatten så blir det jävligt bra. Det blir fint som snus. De här ska jag inte göra någonting med nu. Nej. Majsen var det. Ja. Förra avsnittet var ju nice. Falurulle. Ja. Hoppas ni har provat det. Precis, det var ju asbra. Ja, det var faktiskt riktigt schysst alltså. Köra fler såna här husmansrullar sen. Ja, jag gillar det. Ja, det är riktigt bra ju. Nu ska vi testa att göra en Jansson-rulle. Ja, en jävla grej. Alltså. Eller en sån här julrulle sen när det börjar bli dags för jul nästa. Ja, kost... Bara stoppa i allt, köttbullar. Midsommarrulle. Ja. Midsommarrulle. Ja, nej, men det var jävligt roligt. Det var ett kul avsnitt tycker jag. Hoppas vi tyckte det också. För det tyckte vi. Ah. Så här va. Nu tänker jag göra så här. Jag splittar den här utan att splitta min hand. Nu kommer... Ja, där, titta. Så ska det vara. Så ja. Och sen så att de håller ihop där. Där ja, så ja. Duktig Johan. Tack Johan. Jag pratar med mig själv. Det där räcker. Så här va, kolla. Så gör man dem så här. Så har man små, som små sticks man kan ta. Det är gott. Snyggt, snyggt. Ja. Lite så, typ. Och här har vi silverlöken då. Den tjommar vi ner i en bytta. Och sen har vi kallt vatten på det här. Så blir det extra krispig. Extra, extra. Så, får lite vatten på det. Och så lite fett i byttan. Fett i byttan. Ner med de här. Mm. Och ska jag ha lite krydda på det där också. Det kommer att det här. Där får vi på lite krydda. Ja. Man inte snåla, det ska smaka lite. Exakt, det måste vara bra smak i det. Och sen är det ju schysst också om man låter dem gå så att det blir lite yta på dem först. Och sen kan man lägga upp dem och låta dem ligga, bara ligga och mysa. För det är schysstare när de har gått igenom ganska länge. Till de blir genomkörda. Precis.
Precis. Så att man inte bara bränner av dem och sen upp, utan låt dem ligga länge. Det går så. Här är en riktigt bra faktiskt. Här måste jag säga. Jonnys ketchup. Jalapeno ketchup. Riktigt jävla god. Mm. Inget samarbete. Tyvärr. Inte än. Men Jonny, hör av det. Mm, precis. Jonny! Den här är god. Och sen en Jonnys yellow mustard. Ja, det ska du få. Bra dragen. Alltså lagom drag. Den är inte liksom för stark. Den är väldigt god. Jättegött alltså. Mm. Hallå, hallå. Testa, köp. Riktigt bra. Sen ska vi ändå säga det också att den där från Mix Chili, den där hotchappen, den är också sjukt bra. Så att vi har inte glömt den inte. Men det är kul att prova lite olika. Jonnys är också bra. Jag måste ta fram den här också. Ja just det, hjärtat. Perra. Perra. Så han blir nöjd och glad. Han måste ju komma hit typ och vara med någon gång. Ja, han får veva den. Ja, veva den lite. Så här, lite kom in och veva den. Det hade ju varit asgrymt. Mm. Så Per, har du lust att komma in till kanalen så får du vara första vevare. Ja, faktiskt. Det vore ju asroligt. Det är grymt. Ja. Kom in och veva. Ja. Det är perfekt. Bjuder dig på en härlig måltid och kanske något gott i glaset. Ja, ja, ja. Bara skicka till oss om du vill. Vad har vi nu då? Jo, vi har majs i bitan. Majs på plåten. Ja. Den får stå där. Och den ska ju stå. Sen är det hamburgaren och allting. Men det är, kan du öppna Doritos här? Vi ska smaka lite vilken hetta vi har på. Det är gott. Det är coolt. Lyssna på det här. Nej men det var så här. Syrlig smak. Mm. Supergoda. Det blir grymma. Ja, men det här är ju snabbrätt. Ja, det är det. Det blir inte nej. Värsta avsnittet. Det blir lite mindre. Det är lite mindre avsnitt. Alltså kortare. Kortare. Och mindre. Så här står vi och tittar på majsen. Fortsätt kommentera. Och in och prenumerera. Hör du rimma? Wow, vilken grej. Wow. Nu är det. Ja, nej men gör det. Det vore jättekul. Ja. Då ska vi se hur fan. Jag tycker det är snart. Det är en liten snart att köra kanske en tävling också snart. Ja! Vi ska kolla lite vad vi kan hitta ihop. Ja, vi kan skramla fram något. Ja, något roligt. Ja. Då kan vi få någon gammal köttbit. Gammal köttbit. Nej, vi ska se om vi kan hitta på någon tävling här framöver. Ja. Jag vet vad vi kan nämna också på en gång när vi ändå står här och pratar om tävlingar och massa såna här roliga grejer. Mm. Att köttfabriken har även öppnat en filial. Vad säger man, disk. En filial. Ja, en filial. En filial. I, vad heter det? Svinninge. Ja, en bit utanför Arninge kan man säga typ. Mot Vaxholmhållet som man säger. Det ligger ju i Åkersberga. Ja, det är ju i Åkersberga, Österåkers kommun tror jag. Ja, precis. Svinninge Tempo butik då, eller Svinninge Handel heter den. Där finns köttfabriken idag. Så har ni vägarna förbi och ska liksom ut i skärgården sen i sommar eller någonting, eller ut mot Vaxholmen och såna här roliga, härliga, mysiga grejer. Sväng förbi där och handla. De har hur mycket bra grejer som helst och sen har de sjukt bra kött från köttfabriken där. De har en hel disk där med bara kött. Det är nice. Mm. Och Linda står där och bara servar er köttdetaljer. Det är bra. Jag kan öppna Majo. Majan. Bra för att få yta på. På dem där. Mm. Världens bästa jävla hamburgare. Just det, vi ska börja igen. Så då. Nu är bra hetta här. Mm. Jag smakar lite. Jag smakar. Vi kör lite olja och sen är med puckarna då. Det tycker jag. Vi kör på. Då har vi inget baklåspapper här, men det, vi får köra. Nej, men det. Det brukar... Hoppsa. Det brukar vara ganska lugnt om man kör det lilla knepet att man bränner den på ena ytan. Och sen vänder man på dem och sen smäller. Det brukar funka lite bättre i alla fall. Men nu har vi inget papper. Vi skiter i det. Vi kör nu. Böda. Mm. I med de där puckarna. Jag stod ju i somras och körde så här. Alltså det var så jäkla schysst med den här morahällen. Och bara stå så här. Man kan göra hur många börjar med samtidigt. Bara stå och smärsa så här. Gå in på morahällens hemsida och titta lite. Skaffa en sån här härlig häll inför sommaren. Hur är det? Tycker jag verkligen.
Så där då, du vänder lite. Ja. Äkta vagifärs. Det här ja. Ja. Smärsa Johan. Runt eller? Smärsa. Smash it. Ja. Hela tyngden. Nu jävlar, de är stora de här. Kör nu bara. Ja, ja, inget bråttom här inte. Ja, vilken jävla paddy alltså. Kan man dra den sådär? Nej. Så. Inte första gången. Nej, inte. Nu ska vi få en riktigt bra yta också. Jag får ju stå bakom Johan. Ja, det får man ju om man, det får man när man liksom trycker den här mot järnet. Alltså, eller mot själva järnet. Mot själva ytan. Alltså, stekhällen heter det. Om man pressar den så här en stund. Kolla de här. Maestro. Kolla. Nice. Så, och då kör vi salt på. Måla inte med kryddorna, ska jag vara krydd. Ska jag smaka lite av grejerna. Svartpeppar. Får alltid från början. Fan vad gott alltså. Mycket svartpeppar. Det bara osar det här alltså. Mm. Gott. Snyggt. Ja, sen ska vi ha lite annat på det. Kommer bröden där, de kan vi fixa till också. Ja, det kan vi. De kan ändå ligga här. Nu är det börjar, vet du. Ja, exakt. Nu är det smack. Så. Sen är det en väldigt smart grej. Det är att man lägger på senapen här när man vänder dem. Och sen på med osten. För att få den här smaken av senapen i början. Det är jävligt gott. Ska vi köra på, eller? Senap och sen vänder du på. Jag går fort där nu. Snyggt. Vi kan vända dem här. Ja, då får du skrapa ordentligt där. Titta, kolla. Oj, alltså jag blir helt till med. Riktiga grejer till Johan. Ja, jag vet. Har koll på bröna. Mm, bröna. Titta. Kom ost, för fan. Ja, men ser du inte? Nej. Alltså man blir helt galen. Det är viktigt. Oj. Lite peppar på också. Dubbla. Lätt. Dubbla ost. Det finns inget annat än dubbel ost. Jag ska ställa upp i börjar-SM kanske. Ja, det tror jag. Slå på händerna lite. Slå på nävarna lite. Mm. Bra, sjukt bra majard. Alltså ytan. Majarden. Det är på majarden, grabbar. Det är riktigt. De här är färdiga. Så nu är de är färdiga. Ska vi göra lite uppläggning. Ja, nu lägger vi upp. Och sen käkar vi. Mm. Eller? Burrito burger. Burrito fisk burger. Oh. Fyra lager. Kolla. Vilket jävla monster alltså. Det går inte att äta den där. Nej, den här går inte att äta. Den är för stor. Ja. Monstret. Här har ni en schysst burgare. Och lite schyssta sides. Ja, såhär, lite till majs med parmesan. Så har vi lite Doritos chips. Ja. Vi har lite sallad här bakom om man vill vara nyttig. En nyttighetens skull. Nu ska ni bara när vi käkar en sån här burgare. Ja, hur det ska gå till. Det vet jag inte, men det är... Ja. Det behöver jag, och jäv! Visa den där. Monster! Vem på den så? Kolla här. Monster. Okej. Okay. Vänta, lugn. Wow! Jag har aldrig sett de här. Det här. Det här måste ju vara världens fetaste börjare. Ja. Ja, vi kör. Kolla. Och visa sig i kameran. Kolla. Åh, jävlar! Du, okay. Skål. Skål på det. Oh. Vilket monster. Wow. Mm. Vad gott det var. Mm, åh.
Jag kan inte prata. Alltså det är för mycket. Helvete. Oj, förlåt att jag svär så mycket, men... Oj, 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 oj. Den där du. Allt kan man så smaka lite bärs eller bara en mun? No. Det är för... Det sitter här liksom. Riktigt skön. Bra kombination. Salt, peppar. Ketchup och asgrym. Den kommer in lite med jalapeno. Ja, det gör det verkligen. Osten, det ska vara... Sorry. Det ska vara den här gula osten. Det ska vara den här amerikanska. Där bara. Och Doritosarna gör ju det. Ja, men mycket. De där då, var de bra? De här var jättegoda. Alltså, man ska göra mer parmesan. Inte. Alltså, det ska... Jättegott. Med kryddan på. Mm. Och sen en liten Dorito till. Kan man ta som ett chips bara vid sidan. Dorito cheese. Dorito cheese. Testa och gör det hemma. Prova. Behöver inte göra så här stor. Jo, gör så stor. Skicka bilder. Gör dubbel så stor. Dubbel stor. Det var det jag menar. Så det är bara mata på. Ja. Så var det allting för oss den här gången. Det var det. Så ses vi nästa vecka igen klockan 16:00. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så hörs vi. Gör vi. Tjena. Hej då. Dorito cheese. Dorito. Dorito. Det är stort.